såklart. Och när han inte finns med, då måste någon annan bli den punkten. Kommer första bollen in i AIKs straffområde. Det blir ett bra skottläge där också. Nordfeldt räddar. Milosevic känns här. Vi snackar vertikal passning rakt upp i luften. Vilken start det höll på att bli. Det var en bra slag och så är det rappt. Ta emot bollen och så kommer att avsluta. Det är en bra tekniskt. Romario får iväg det avslutet så pass snabbt. Men det går mitt på Nordfeldt och det... Ja, halvträff från Rolin. Pitta står här. Kan vända upp, tacka bollen vidare. Utom räckhåll för Selina som fortfarande är sugen på krysset. Fanne plockar ner. Tykosen följde på men får vänta in den här passningen sen från Milosevic. Första hemmahörnan. Det blev ju farligt på frisparken tidigt i matchen. Det är Romario som får bollen till sig den här gången också. Och träffar mål den här gången också. Ja, inte helt olikt det första läget. Fast från en annan position. Men efter en fast situation så får han plocka ner bollen och så avsluta på volley igen. Och ja, inget dumt avslut där heller. Bra för Romario. I rätt yta för AIK. Här finns en till fin yta. Tykosen lobbar in bollen framför mål och så är det 1-0 för gästerna. Onivala Kara. Effekten av att alla väntar sig ett långt inkast. Ja. Och här tycker jag att Kalmar tappar helt. En spelare ut för att täcka där och sen så blir Tykosen väldigt ensam. Får Motta där inlägget, droppar på en jättefin yta. Fanne uppe och öppnar upp ytan för Valakari som får nicka in sitt första mål i AIK-tröjan. Helt ostört, helt ensam, behöver knappt hoppa utan bara kan knoppa in den där. Först väldigt dåligt pressspel. En 2-mot-1 situation ute på kanten som de egentligen har hur gott om tid på som helst att reda ut. Och sen då inne centralt precis framför målet så står han helt omarkerad. Kan ju snett och Romario kan dra till igen i stolpen! Och returen ska såklart sitta där. Där läget du, bra gjort igen av Romario. Det är han som har stuckit ut i Kalmar offensiv får man säga med de där avsluten han har haft. Den där rappt igen och klockrent i stolpen och så här så... Ja, kan ju ta...